vi tacksamma uppgiften att komma sist här. Som ni tittar i kors. Det är så tjock luft här inne så liksom, man kan liksom skära i den. Det skulle inte ens gå hjälpa om jag börjar sjunga och dansa som du gör för att få uppmärksamhet. Men jag ska ändå då försöka fånga er uppmärksamhet utan att rimma eller sjunga. Och jag ska då komma in då just på mat, jordbruk och värderingar. Och som vi har förklarat idag så står vi inför en tredubbel global utmaning som handlar både om att det sker en befolkningsökning. Det sker en välståndsökning som gör att konsumtionen ökar och samtidigt är det den här klimatförändringen. Och allt det här skapar ju både tryck och osäkerhet i hela systemet. Vi vet inte riktigt vart vi är på väg. Och vad är då lösningen på det här tredubbla problemet? Och det vanliga svaret, och det är väl också det svar som har dominerat dagen, är att det handlar om teknik, kunskap och styrning. Det är de tre svaren som brukar komma fram. Och då ska jag svara, är det det här som är lösningen? Och mitt svar är nja. Det är en dellösning, men det är inte allt. För det jag menar, jag är alltså humanist, idéhistoriker. Jag studerar människor, tänker och agerar och varför de inte gör det. Och jag menar också att lösningen på det här måste vi söka där. Det handlar om människors värderingar, idéer, ambitioner, moral och så vidare. Det är det som är en viktig del också att lyfta fram. Inte bara de här tekniska sakerna hit och dit eller hur vi ska styra eller vad vi vet och inte vet. Vi vet ju till exempel att vi har kunskap men vi gör ändå ingenting ändå. Så det vet vi. Hur ska vi då göra? Och jag tror att alla i princip kan hålla med om det här. Det är liksom egentligen inte så kontroversiellt utan det har ju poppat upp hela tiden under dagen att det finns andra saker bakom det vi har pratat om. Men det är ändå en väldigt tydlig tendens när det handlar om klimat, om jordbruk och sådana här miljösaker att det blir ofta väldigt tekniskt, vetenskapligt, det blir mycket fakta, tabeller hitan och ditan. Och det är liksom både vetenskapen även andra politiker och andra viftar med de här när man pratar om de här sakerna. Och då kan man tala om att det har skett ett förvetenskapligande av det här. Och det är ju positivt på ett sätt, vi vet mer. Men det sker också på ett negativt sätt. Och här kan man då tala om vad då vissa forskare kallar för en överdriven objektivism. Att vi ska se allting så klart, objektivt och rationellt hela tiden. Och det här leder då till att de grundläggande värderingar som finns kopplade till jordbruket undertrycks eller ses som irrationella i sammanhanget. Och det här menar jag då leder till ofta till konflikter och låsningar både inom politik och inom vetenskap. Och ett välkänt exempel som ni alla här känner till är ju det här med ekologiskt kontra konventionellt jordbruk som har liksom diskuterats sedan 30-talet och framåt och man står ungefär stampa på samma ideologiska positioner idag som man gjorde då. Och nu kommer jag vet ju att det egentligen är betydligt mer komplext än så här och att ekologiskt jordbruk idag är mer konventionellt än det konventionella och så vidare ibland. Men om man förenklar då två olika så kan man säga att det, liksom det konventionella eller den tankeströmmen som finns där handlar om att förbättra, effektivisera, utveckla. Det är ofta det ekonomiskt rationella som ligger i botten hela tiden. Och man är väldigt förtjust i att öka tillväxt och produktion. Och här spelar då vetenskap och teknik en avgörande roll för att åstadkomma det här. Det ekologiska istället pratar om att man ska hålla sig inom naturens ramar, anpassa sig till naturen. Det är inte så mycket det här ekonomiskt rationella, det handlar mer om värden och livsstil. Och att det här jordbruket inte bara producerar ekonomi utan mer värden på andra sätt som är svåra att mäta. Mjuka värden och andra värden. Och istället för teknik, man är inte emot teknik och det här, men det ska liksom vara teknik och vetenskap som anpassar
man förstår sina sammanhang och man lär sig veta vad ramarna är och sånt där. Så båda är ju liksom vetenskapliga och tekniska fast på olika sätt. Och i den här debatten så tar man ju ofta och dunkar vetenskapliga artiklar i huvudet på varandra. Och det finns ju väldigt mycket vetenskapligt stöd för alla möjliga inriktningar och de här två också. Och på något sätt så är det ju så att man liksom, det är så komplext det här så att man kan ta fakta och rama in det på olika sätt och argumentera. Och det hänger ju helt enkelt ihop med att liksom jordbruk, det är liksom en komplext, mångfacetterad verksamhet. Det är ju inte bara liksom en teknisk apparat liksom. Utan det är liksom både natur och kultur. Det handlar om praktik och värderingar. Det handlar om livsstil. Och det är också, vilket man ibland glömmer bort, det är liksom en viktig del av vårt samhälle. Det har liksom grundat vårt samhälle. Och det är många som liksom har kopplat och levt i förhållande till det här. Så det är inte bara så att liksom jordbruk eller mat är någonting, liksom, jordbruk är någonting som finns där ute på åkern. Det är liksom en del av det, vårt samhälle. Det är som bygger upp vårt samhälle. Och maten är ju inte bara det som finns i frysdisken. Utan det är kopplat till liksom kultur, restaurang, hur man äter, hur man umgås och så vidare. Så jag menar att grunden för den här konflikten handlar ju inte egentligen om att... Det är ju en vetenskaplig, men egentligen hur man vill att det här viktiga samhällsområdet ska se ut i framtiden är ju inte en rent teknisk eller vetenskaplig fråga. Det handlar ju också om värderingar, ideologi, vad vi vill. Och det är ju ingenting som vetenskapen någonsin kan lösa. Utan det är någonting som vi måste diskutera, lyfta upp och tydliggöra. Och det är just det här att det hela tiden undertrycks det väsentliga som gör att det blir konflikter mellan de här, till exempel de här två områdena. För det är möjligt att man liksom rent vetenskapligt skulle kunna komma överens om att den studien är bra, men att man liksom har helt andra ramar runt det här som gör att egentligen där konflikten ligger. Så det handlar också om att skapa framtidens lantbruk. Det handlar om att vi gör val som liksom kopplar både till kunskap och till värderingar. Det måste ju liksom, det kan ju inte göra, det är ju inte så att allting går. Att vet, kunskapen är dum, utan det är en viktig grund. Men det är en del av det här. Jag tror också någonting som inte har nämnts mycket idag. Att man till exempel, han första föreläggshållaren Kevin. Han pratade om det här stora, vi måste göra massa saker. En del drar ju då ganska stora, det är ju lite dystopiskt, vi måste göra någonting snart. Vi kan inte lita på demokratin. Det finns ofta kopplat det här nästan sån här auktoritära tendenser om man drar det här riktigt långt. Nu pläderar jag inte alls hand för det, men det finns andra som gör det. Så jag tror också att om vi ska göra en framtida omvandling så måste det också ske på ett demokratiskt sätt, ett förankrat sätt. Ett annat problem med den här överdrivna objektivismen är att liksom det, de här värderingarna undertrycks och sammanblandas. Jag tror att det har lett till både till att politik och vetenskap har förlorat sin trovärdighet. De hänger ju visserligen ihop och går liksom inte riktigt att skilja ut. Men det blir en sån här tendens liksom när politiken liksom kan hänvisa till valda passande fakta och liksom få dem att passa in framför nästa val. Och det är samma tendens när liksom forskningen inte liksom tydligt redogör för sina värderingar och sånt, hamnar ju att man liksom hela tiden anklagar andra sidan för att ha dolda agendor. Så det har liksom skett i en trovärdighetskris för de här tunga auktoriteterna i samhället. Hur ska man då göra då för att lösa det här? Och första sak är att erkänna att det här jordbruk- och matfrågor är komplexa. Det är liksom, det är en sammanblandning av kunskap, värderingar, känslor också. Och de här flyter ihop. Men samtidigt måste man liksom försöka hålla isär de här. Och det finns en mängd olika alternativ och lösningar som pekar framåt här. En annan sak man kan göra är att vara mer reflexiv. Och det gäller framför allt forskare, experter och de som företräder någonting.
att man liksom funderar på varför tycker jag som jag gör, vad är min position och varför tycker de andra inte likadant som jag. Det är helt outgrundligt. Jag har ju sett ljuset, varför gör inte de det? Det finns ofta en orsak varför de inte tycker likadant. Och sällan är det brist på kunskap. Och inte heller brist på information. Det här reflexiva handlar också om att man liksom ska förstå saker i sitt sammanhang. Och liksom förstå att det finns maktförhållanden och annat bakom. En tredje sak är att man ska utveckla olika lösningar och alternativ. Det finns en tendens inom både skogs- och jordbruksforskning och andra att man ska hitta en sån här en lösning som man då försöker proppa på de andra. Men jag tror forskningens roll är kanske mer att utveckla, försöka koppla ihop värderingar och kunskap på olika sätt och visa att det här leder till olika värderingar, olika alternativ. Och sen föra fram dem men också testa dem så att säga. Och ser, för en del kanske är mindre bra medan andra är bättre. Det är också viktigt att kommunicera och interagera. För det här med att hitta liksom alternativ, hitta riktning, kan man ju inte sällan göra för sig själv. Utan det gäller ju också att agera och prata med andra. Så att man hittar de här gemensamma lösningarna. En annan sak som jag tror är väldigt viktigt när det gäller jordbruk och klimat. Det är att man måste förankra. De här 1,5-gradsmålet är ju någonstans nästan uppe i månen, de här målen. Och de är väldigt sällan relevanta för en lantbrukare i praktiken. Så det gäller ju också att liksom koppla de här och skapa, göra de relevanta de här problemen på olika nivåer. För annars, om man inte lyckas göra den kopplingen från det här abstrakta, övergripande målet till en vardag, så kommer ingenting hända i praktiken. Så min poäng har varit att liksom mer värderingar in för att kunna liksom öppna upp den här och hitta alternativen. Och inte bara de gamla vanliga alternativen. Det finns en tendens att när vi försöker tänka framåt att vi tar till det vi redan vet och de lösningar vi känner till. Men jag tror att det här kan också leda till en process med social innovation där man kan tänka lite nytt. Avslutningsvis så var det, tyckte de här alternativen. Skulle de här frågorna så tycker jag att man bör vara en medborgare, inte bara på valdagen utan varje dag. Och därigenom skapa engagemang och tryck uppåt i systemet. Tack! Tack så mycket!